Lars då. Och märkligt nog, jag har inga barn hemma i morse. De bor ju inte hemma längre. Men ändå fanns det gåvor där hemma på fars dag. Marmelad, det tycker jag om. Och lite annat så. Men det måste ju vara, jag vet inte om det var tomten eller påskaren eller... Hon kanske sitter där. Tack för sången, Sofie. Jag ska börja med att läsa ett bibelord som grund för vad jag ska tala om. Jag ska läsa ifrån psalm 25, verserna 1-12. Herre, jag sätter mitt hopp till dig, du min Gud. Jag förtröstar på dig, svik mig inte. Låt inte mina fiender triumfera. Den som hoppas på dig blir aldrig sviken. Men den trolöse ska stå där tomhänt. Herre, lär mig dina vägar. Visa mig dina stigar. Led mig din sanning. Lär mig, du som är min Gud. Min räddare. Ständigt hoppas jag på dig, Herre. Kom ihåg din barmhärtighet. Den godhet du alltid har visat. Och glöm min ungdoms synder, allt jag har brutit. Tänk på mig i din trofasthet. Herre, du som är god. Herren är pålitlig och god. Därför visar han syndarna vägen. Han leder de ödmjuka rätt. De ödmjuka lär han sin väg. Allt vad Herren gör är nåd och trofasthet mot dem som håller hans förbund och hans bud. Herre, min synd är stor. Förlåt den. Ditt namn till ära. Var och en som fruktar Herren får veta vilken väg han ska välja. Ska vi be? Jesus, jag ber dig att välsigna ditt ord och låt det som jag ska tala över här vara ditt ord och inte mitt ord, Jesus. Jag ber att vi alla ska lyssna med öppna öron och höra din röst. I Jesu namn. Amen. Nu har du lite bråttom, Alexis. Men låt den vara där. Men, och det här är då temat jag ska tala över. Du kan klicka en gång till. Det som spelades här, det känner säkert de flesta av er till. Men för det andra så är det här vignetten till På spåret, det populära tävlingsprogrammet på SVT. Nu finns det en risk att jag gör någon besviken här. Men varken Christian Luuk eller Fredrik Lindström kommer hit idag. Men, och vi ska inte heller tävla här idag. Utan det handlar om vart vi är på väg. På spåret-programmet handlar det om vilken geografisk plats man ska till. Men det kan ju också handla om vart man är på väg i livet. För livet kan ju liknas vid en resa. Och vi har olika mål. Alla människor har olika mål. En del vill samla på sig så mycket pengar och prylar som möjligt innan de dör. Rikast vinner. Andra lever ett fokuserat liv på att hjälpa andra. Så till exempel moder Teresa gjorde ju så. En del skaffar familj, andra inte. Och vissa av oss får ett långt liv, medan andra av olika orsaker får ett kortare liv. Och en del är fattig och en del är rik. En del är lycklig och andra kan känna sig olyckliga. Och hur ens livsresa ser ut beror ju inte bara på ens egna val eller det man kan påverka. Det är ju till exempel vilka föräldrar man har eller vilket land eller stad man föds i. Det kan man inte göra mycket åt. Men var och en av oss kan till viss del själva bestämma i vilken riktning vår livsresa ska vara. För att hitta rätt kan man behöva då en inre kompass. Och
Om man läser i Wikipedia så är kompass ett instrument som används för att bestämma rörelseriktning eller bäring till föremål på jordytan. Och ett av de vanligaste användningsområden är som navigationsinstrument. Den röda pilen på kompassen pekar mot norr. Och det hjälper oss att hitta rätt. Orienterare använder ju kompass och kartor för att hitta rätt. Fartyget Marco Polo som gick på grund i södra Sverige, de hade ju problem att hitta rätt väg på havet. Även om de har mer kvalificerade hjälpmedel än en simpel kompass. Men de gick ändå på grund. Och i fredags hörde jag på radion att Marco Polo används som ett exempel i fartygskaptensutbildning för hur man inte ska göra. De litar helt på sin GPS-utrustning, men den visade fel troligtvis. Man måste alltså kunna avgöra om kompassen visar rätt eller fel. Nu. Länder, organisationer och andra grupper, de kan ha felinställda kompasser när det gäller deras mål. Och då talar jag inte om vanliga kompasser som vi såg här nyss, utan det handlar ju om geografiska mål där, utan hur de vill styra och agera. Deras norrpil på kompassen kan då peka åt söder, öster eller väster istället. Och det kan vara medvetet eller omedvetet. Vi har ju sett en del exempel på sånt det senaste. Vi har Rysslands angreppskrig på Ukraina. Man kan ju fundera på hur Rysslands ledningskompass egentligen är kalibrerad. Ett annat exempel är terrordåd. Nu senast i Bryssel där två svenskar miste livet för att de hade svenska fotbollströjor på sig. Terroristens kompass var ju påverkad av andra organisationer som han litade på. Och han utförde vad de önskade. Och i Sverige behöver vi inte gå utanför våra egna landsgränser för att hitta andra exempel. De senaste åren har vi upplevt ett eskalerande gängvåld som numera också drabbar helt oskyldiga människor. Folk blir skjutna, de spränger bostäder och folk dör. Dessa utförares kompasser styrs av personer som till och med opererar från andra länder än vårt land. För mig är det höjden av feghet. Jag vet att det är väldigt många människor som är oroliga av vart detta ska ta vägen. Och de som drabbas kan få ett livslångt lidande. Personligen mår jag dåligt varje gång jag läser om sprängningar av lägenheter eller bostäder. För jag har ju själv erfarenhet av det. I slutet av 80-talet sprängde min närmaste granne i Göteborg i sin lägenhet. Och det gick så att hela trevåningshuset vi bodde, eller jag bodde i, fick rivas och byggas upp igen. Carina var där också. Och när vi klarade så oskadda fysiskt, förutom att jag svedde ögonbrynen lite när jag sprang in och hämtade plånbok och så. Men jag förlorade i princip allt jag ägde. Så långt felinställda kompasser för organisationer och andra. Men den viktigaste kompassen, det är nog ändå din personliga inre kompass. Jag tror att alla människor har möjlighet att själv välja vilken kompass de vill ska styra deras personliga liv. Det finns dessvärre många alternativ och många åsikter om vad som är rätt. Några exempel kan vara andra religioner, till exempel islam, buddhism, hinduism och flera religioner. Det finns de som använder kristaller och stenar som personlig kompass. Ateister har vi. Och alla dessa grupper har sina egna kompasser. Men man kan också låta Jesus vara ens personliga kompass. Så som de första lärjungarna gjorde. Läs jag från Markus 1, 16-20. När han gick ut med Galileiska sjön fick han se Simon och hans bror Andreas stå vid sjön och kasta ut sina kastnät, för de var fiskare. Jesus sa till dem, kom och följ mig. Jag ska göra er till människofiskare.
Och de lämnade genast sina nät och följde honom. Lite längre fram fick han se Jakob, Zebedaios son, och hans bror Johannes, som höll på att göra ordning näten i sin båt. Han kallade på dem, och de lämnade sin far Zebedaios och hans folk i båten och följde efter honom. Följ mig, kan det bli tydligare? Lärjungarna hade fördelen av att fysiskt träffa Jesus i verkliga livet. Vi har ju inte den möjligheten, utan vi får följa Jesus genom Bibelns ord och genom bön. Men vi har samma mål som lärjungarna. Ett annat exempel är när Jesus korsfästs. Från Lukas 23, 32-43. De förde också ut två förbrytare för att avrätta dem tillsammans med honom. När de kom till den plats som kallas skallen korsfäste de honom och förbrytarna. Den ene till höger och den andra till vänster. Jesus sade, Fader, förlåt dem. De vet inte vad de gör. De delade upp hans kläder och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Rådsmedlemmarna hånade honom och sade, andra har hjälpt, nu får han hjälpa sig själv om han är Guds, Messias, den utvalde. Också soldaterna gjorde narr av honom. De gick fram och räckte honom surt vin och sade, om du är judarnas kung så hjälp dig själv. Det fanns också ett anslag ovanför honom. Det här är judarnas konung. Den ena av förbrytarna som hängde där smädade honom och sa, är inte du Messias? Hjälp då dig själv och oss. Men då tillrättavisade honom den andra. Är du inte rädd för Gud? Du som har fått samma straff. Vi har dömts med rätta. För vi får vad vi har förtjänat. Men han har inte gjort något ont. Och han sa det. Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike. Och Jesus svarar, sannerligen, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Det kanske inte är något att rekommendera att vänta tills man hänger på korset och då börjar följa Jesus. Men för Jesus var det tillräckligt. Det är aldrig för sent att vända om, att justera sin kompassriktning. Då kan vi byta bild. Så. Jag vet inte om hur du har det, så jag kan bara utgå från mig själv med det jag har sagt. Jag behöver höra det här. Och kanske finns det någon mer som behöver höra det. Trots allt är vi ju rätt lika varandra. Behöver du justera din kompassriktning? Det kan vara lätt att hamna på ett stickspår eller på ett spår som leder någon annanstans. Men som väl är kan vi alltid ändra oss och komma på rätt spår igen. Så min fråga till dig idag blir, vart pekar din inre kompass? Är du på rätt spår? Behöver du mer kraft för att ta dig vidare på din livsresa? Och som vi sjöng i början här, det går en väg mot framtiden. Låt oss rikta in kompassen så den går på den vägen. Är Jesus din personliga kompass? Innan Sofie kommer att leda oss i ett par lovsånger så ska jag spela en gammal sång som sjungs av Pelle Karlsson. Den skulle kunna beskriva vad som händer när du korrigerar din inre kompass för att följa Jesus på ett bättre vis. Och som vanligt så är vägen till vår böneplats öppen för det som känner att du vill komma fram för enskild bön eller om du vill ha förbön. Och lyssna på texten och ta den till dig. Sången som du sjöng med en ton så ren är ett minne bara sen du var. Still, oh, dear, lay me.
var så snart.